nu så tänkte jag starta upp den här vloggen och jag håller på att sminka mig nu. Det är ganska så bråttom för jag ska åka in till Kalmar med Carolina. Det kommer bli för några månader sedan så jag la ut en Kalmar-vlogg. Och då åkte vi också till Kalmar så det blir väl nästan en likadan vlogg. Men alltså, ja. Jag tänkte att det kunde vara kul att vlogga. Så jag stresssminkar mig och om typ 3 minuter ska jag vara ombytt och klar typ. Och sen måste vi springa till bussen. Men och jag har inte köpt biljett heller, men alltså vi får se hur det går helt enkelt. Så nu kontoren klar, alltså jag är skitstressad. Och nu har jag bara mascara kvar för jag ska bara ha ögonbrynmascara. Och så, vad fan är min mascara då? Vad är mitt puder där? Sen har jag inte laddat min powerbank heller, men det är den här då. Det får, jag vet om den är någonting i, men alltså, ja. I alla fall vad vi ska i Kalmar. Imorgon ska jag också in till Kalmar troligtvis och kolla på Kalmar Horror Show. Så då lär ni också följa med om jag åker dit. För jag har match imorgon också så jag vet inte hur det blir. Om jag lägger ut den här vloggen idag så är det söndag imorgon. Och det är då den här. Jag vet inte vilken dag jag lägger ut den här. Men jag försöker få upp den idag i alla fall. Samma dag som jag spelar in den. Men alltså det blir så mycket mascara utanför. Men det får jag bara ta bort sig helt enkelt. Förlåt för jag kollade lite stört. Men jag har spegeln där. Gud vad jag är stressad. Vad har jag då? Jag är jättestressad. Så, nu ska jag ta puder och sen är jag nog klar. För fan, setting spray. Nu glömde jag setting spray. Så. Jag tänkte jag köpa bland annat att jag ska sitta i ett liknande nagellack som detta tänkte jag. Jag tycker det är jättefint. Ifall jag hittar det. Sen så, ja. Jag gillar så här nude färger typ. Så att och sen concealer behöver jag. Ni ser. Och sen så behöver jag. Vi får se helt enkelt vad det handlar på. Nu måste jag dra vidare. Sen får ni se dagens outfit. Ni är på väg till bussen faktiskt. Vi hinner inte filma er nu. Nu sitter vi då i alla fall på bussen. Jag får visa outfiten sen. Hon har gjort om sina naglar idag. Jo, det kan vi ha. Nu är vi inne på H&M. Nej, jo, där är vi. Jag letar fortfarande efter kjolen, Carolina, en sån kjol. Ja. Vi var typ, direkt när vi kom hit så var vi typ hungriga. Så nu att vi, jag köpt på Cubus, så köpte jag bara ett matt nagellack. Eller ett topplack då. Som är matt. Jag tog en hel Subway macka med ljusbröd, mild ost och kycklingost. Med lite filling och sånt. Men hej, nu är jag hemma. Eller jag har varit hemma i flera timmar nu. Men nu är klockan
10 av 8 och senast jag filmade var på Subway tror jag. Det hände, alltså vi gick flera timmar till på stan efter det. Men jag kände, alltså det var inte värt att filma det. Nu efteråt så kan jag visa lite vad jag köpte och det ni inte har sett lite av. Så ska se. Nu blir det en lite konstig vinkel, men ja. I alla fall, innan vi skulle åka bussen hem så köpte jag en dricka som jag ska dricka ikväll till middagen. Och då är det en pink lemonade. Det är apotek anisoda. Ja. Det är typ en läsk. Sen till den tänkte jag äta ikväll en Caesar wrap, chicken bacon and parmesan. Det är då typ som en McWrap fast ja. Helt enkelt. Så det tänkte jag äta ikväll. Men sen det jag köpte på Kubus var i alla fall... Ja, jag köpte ett nagellack bara. Det var det enda jag köpte idag förutom mat. Och det var det jag ville ha väldigt, väldigt länge. Och det är då från Depend. Och det är ett matte top coat. Alltså, det är då ett slags lack som gör nagellacket matt. Och jag har det på naglarna nu. Jag håller på att spara ut mina naglar sen i sommar. För i sommar har inte jag kunnat ta långa naglar. För jag har ridit exakt varje dag. Så... Men nu håller jag på att spara ut dem. Och sen när jag rider så får jag bara vara lite försiktig. Väldigt nöjd över. Så det tycker jag var jättefint. I alla fall. Så det köpte jag och det kostade... Det var 2 för 39 och sen kostade 1,25. Men jag köpte bara 1. Så det kostade 25 kronor. Vad köpte jag mer? Sen köpte jag en isglass. Jag köpte en sån här twisterglass. Och innan... Ja, så köpte vi, jag kan lägga in en bild här. Ja, jag köpte då så här fruktsallad med lite så här choklad och sånt på ICA. Sen till det köpte jag en Fanta och lite, ja ni ser på bilden vad det var helt enkelt. Så det var det. Alltså det var typ bara det jag köpte. För affärerna stängde vid 4 och vi kom dit kanske vid 2, 3 någonting. Så vi hann typ inte göra någonting, men... imorgon som sagt så är det ju då Kalmar Hårshow. Och jag får se, jag tror jag ska dit, jag är inte helt säker än. Men i så fall kommer jag vlogga. Så vi kan få ses imorgon då. Men nu måste jag redigera vloggen och så den kommer upp denna. Men jag hoppas ändå, alltså det var inte jättemycket filmat, men... Ja, det var inte så mycket att filma. Men jag hoppas ni tyckte det var roligt att kolla på videon ändå. Så hörs vi. Hejdå!